På spåret finalisten stoppas, tvingas sluta, har inget val. Sveriges Radio är framme med stora saxen när nedskärningarna ska genomföras. Gunnar Bolin, 66, är kulturjournalisten vars trygga röst och lättsamma mentalitet hållit oss sällskap från Sveriges Radio sedan 1986. Han har varit kulturkorrespondent och bevakat såväl konst och arkitektur som OS och fotbolls, VM. Under 2010 tilldelades han Lukas Bonniers stora journalistpris för lustfylld kulturjournalistik och imponerande bredd. Hans breda kompetens hjälpte honom även i sin medverkan i På spåret 2018 där han landade en andra plats tillsammans med Ami Bramesej. Bolin är en imponerande merit för Sveriges Radio att ha i sitt stall. Trots det väljer man nu att ta bort den populära programledaren från tablån. Besparingar på 250 miljoner. Under hösten präglades stora delar av mediebranschen av omfattande nedskärningar. Redaktioner tvingades att krympa och populära program försvann ur både radio och tv. Nu har Sveriges Radios sparpaket blivit känt och de behöver göra nedskärningar på 250 miljoner kronor årligen. Enligt uppgifter till Aftonbladet är det 150 miljoner av dem som ska sparas in genom personalkostnader, vilket innebär att över 180 tjänster försvinner. Vi har inget val. Vi måste spara pengar, ska VD Silla Bensjö sagt under ett möte med de SR-anställda. Under onsdagen ska 100 personer ha varslats och ytterligare 95 tjänster ska lösas. Programmen försvinner en efter en. Ekot rapporterar att Sveriges Radio nu slopar sin klimatkorrespondent, sin Kina-kommentator, Kina-podden och hela den kurdiska redaktionen på Radio Sweden. För vår publik tror jag det kommer komma som en chock, säger Lorin Ibrahim, producent på den kurdiska redaktionen till Ekot. Även en till två tjänster per redaktion på landets P4-kanaler väntas försvinna. Det har sedan tidigare varit klart att programmen Public Service i God morgonvärlden, Söndagsmorgon i P4 och Människor och tro försvinner. Nu står det även klart att man kommer sluta sända radio och följetongen, P4-världen, Odla med P1, P4 Story och slutligen Kulturlivet med Gunnar Bolin. Vi håller tummarna att vi får höra Gunnar Bolin på annat håll framöver.